Då så, då kör vi briefing för dagens uppdrag. Krigsmeteorologerna, inte för att vi plockat med speciellt många, är jätteexalterade just nu. Det är nämligen regn över Nevada. Ingen kan någonsin komma på när det senast hände på Six, eller på Red Flags. Six Flags regnar det lite oftare över för den delen. Vi vet inte riktigt om det här kommer påverka Blue Force vilja att flyga. Vi antar att de kommer flyga som vanligt. Striderna längs med den centrala fronten har resulterat i något av ett dödläge. Ingen sida har fått övertaget. Och Blue Force har då skickat sina enheter ur marinkåren för att ta över vår före detta flygbas. Det innebär att just nu står en massa Harriers och helikoptrar där och de tänker i princip försöka använda flygbasen på samma sätt vi använde den under de två tidigare uppdragen. Det vill säga att använda den som främre bas mot oss. Red Four Command har bestämt sig för att nej. Bara nej. Så vi kommer skickas in och anfalla med BK-90. Det kommer antagligen leda till lite rubriker där hemma, men det är sånt i läget i alla fall. Jag, Fitter 1, kommer att gå mot Harrier Flightline. Fitter 2 kommer gå mot helikoptrarna och Fitter 3 kommer gå mot fordonen. Jag ska bara dubbelkolla så att jag fick det rätt. Ja, det fick jag. Waypoint 3 är initial point. Så ni kan sätta waypoint 4 som målpunkten. Det är starkt rekommenderat att ni har motmedel på mellan 3 och 5. Frågor? Jag får fråga lite om motmedelskapslarna där. De har jag inte riktigt koll på, men tryck på motmedelsknappen, flares kommer strömma ut tills du stänger av den. Så svårare än så är det inte. Okej. Se till att du har en knapp bunden för countermeasures deploy och sen så trycker du den en gång och så kommer kapseln sköta resten. Bra att du sa det ska jag passa på att göra. Jag tror jag gör det nu. Ett ögonblick bara. Mycket bra. Countermeasures, nu ska vi se. Var det fler frågor? Helikoptrarna, kommer vi komma in från norr? Vi kommer komma in från någorlunda norr skulle jag säga. Marinkåren har satt ut en massa vad de påstår är soldater med stingers i terrängen. Men jag tror de bara har satt upp lite skyltdockor här och var. Men ja, vi måste i alla fall agera som att det finns stinger Jo, men där. stämmer placeringen av helikoptrarna så som recon-bilden sa? Jag Var tänker ja. på, då känns det som att man ska programmera för tät spridning av subsystemdelarna, menar jag. Ni programmerar era BK90s hur ni vill. Jag kommer inte lägga mig i individuell programmering. Nej, det är bara, jag tänker du, det är du som har intelligence briefing. Ja, givetvis. Vilket i och för sig påminner mig om en sak. Men ja. Den kan vänta. Det är ingenting som påverkar er i alla fall. Så. Några fler frågor? Svar nej. Det är uppfattat. Men då kör vi väl på, då kör vi väl igång då. Blir det fika när vi kommer hem? Det finns inte svenskt kaffe på grisfesten. Och det är fredag och ni befinner er inte i Las Vegas. Permissionen är inställd. Frågor på det? Jag har inte råd med Las Vegas ändå. Just det, jag glömde bort. Vi får eskort det här uppdraget. Flottans Tomcats kommer att patrullera området och se till att marinkårens Hornets inte blandar sig i leken. Det är också möjligt att våra helikoptrar är ute på patrull. Det kommer också finnas en flight med F5-or där ute någonstans. Så.
Har vi någon rekommenderad inställning för störsändaren? Nej, det är också efter eget huvud. Rapportera in när ni är klara att sticka. Jag brukar ställa in på Anna-Karin i alla fall. Men det är vana. Jag vet inte om det är effektivare än någon annan. Jag var helt ärlig. Vi låtsas det. Alltså, vi har inte så där jättemycket fientlig störning i form av... Nej, men det är ju... Det är ju jag som ska stå för störningen, menar jag. Ja, men fienden kommer nog vara mer intresserad av att använda IR-robotar om det kommer till den saken. Så. Ja, men jag har en. Ska jag släppa med mig en podd så kan jag lika gärna använda den. Jag ser inte emot. Jag ska se. Shooter är klar för att rulla. Airfix klar, tack så. Fan som ni är snabba. Jag måste få hålla. Det är lugnt, vi väntar på dig. Jättebra, jag måste verkligen se till att den här jävla datorn funkar idag. Alltså. Ja, det måste du faktiskt. Ja. Ja, men då kan jag ju studera The Waypoints så länge. Två, och så tre. Jag tycker bara det är mysigt att sitta inomhus här när det regnar. Det är ruskigt snygga droppar på vindrutan alltså. Eller som glider ner på sidan eller. Okej, nu har jag ref inlagt så att säga. Då var det B4 sa vi va? Var det mål? Kan man sätta det redan nu? Ja. Ja. Det var inte den vägen jag hade planerat. Nej. Jag vet inte hur pass... Alltså, du får flyga en annan väg om du vill, men det rekommenderas inte. Nej, alltså, vi kommer ju fälla bomben över ett berg. Men de ska ju ha en, liksom... Anflygningstid, jag vet, men vi får göra det bästa av det. Du har ju ett snav höjd, är det inte typ mellan 100 och 500 meters höjd som du har att släppa... bomberna på. Ungefär, eller, men det kommer funka. Oroa dig inte för det. Okej, ja. Det till när det är klar att rulla bara så. I take your word for it då. Programmerar du kapslarna nu va? Ja, jag sätter upp allt sånt. Då ska jag göra det också. Var det tack? Vad ska vi säga? Tack. Gen... Men gud, nu hackar jag. Genom 4,2. Vad var bred formation så att säga? Bred var väl 922 har jag för mig. 922, ja precis, jag tror det. Vad ska jag säga? In 922. Enter var det va? Ja, LS. LS. LSQ. Så. Glöm inte sätta QNH också. Vad har vi den på då? 904,2. Komma? Menar du i datorn? Nej, på Ultimate. Men det finns ingen, det finns ingen decimal, men man får skruva liksom. Ja. 904 så det. Ja. Det är väldigt mycket skruvandes. Ja, det är typ
700 meter. Jesus. Nevada ligger lite högt över havet. 904. Så. Nice. 904. Så. Då är jag nog redo att börja rulla. Yes, jag kommer taxa ut först. Jag kommer taxa ut mot höger, så att ni vet om det. Jag kommer passera er. Mm. Nej, jag kör sist. Det är liksom tanken med att du är fitter 3, alltså. Precis. Airfield 1-1. Clear to taxi to runway 32. Tornet har visserligen gett oss en bana, men vi tar den banan som passar bäst för våra brytpunkter. Det är inte så att vi kommer ha mycket konkurrens när det kommer till starten i alla fall. Så. Så jag tänkte att jag också skulle ha den fina lilla lampan där. Och så vänster här. Och sen så höger ut mot startbanan. Är alla med på tåget? Ja. Tanken är att vi ska försöka starta någorlunda samlat här. Vi har en lite större startbana än vad vi är vana vid. Så. Ah, vad trevligt. Min lilla ficklampa visar är nästan lite som en blinkers. Visar hur jag ska svänga. Oj, nu har jag major hackande. Det är lugnt, vi väntar in dig. Gud, jag är tidigt ute med såna här svängande lampor. Kurvljus. Shooter ser ut som en julgran. Över. Händer. Jag får enorma... En laddar någonting. Kolla vad du har för bakgrundsprocessor på datorn då. Ja, men det går inte finns. Jag tror den har laddat färdigt nu. Ja, jag tänker inte fråga om detaljer på vad du laddar ner. Nej, alltså jag laddar inte ner. Däremot, men satan. Nej, men jag kanske måste göra det. Vänta, är det tab, allt tab säkert där? Ja, det brukar vara det för mig i alla fall. Jag tror jag vet vad det är. Jag tror jag får fimpa direkt sen matcha. Alltså det är inte video utan jag har matchuppdateringar här. Så jag är bort. Jag inser Chrome också. Chrome bort. Nu. Chrome verkar kunna ta en jävla massa resurser. Chrome tar en massa resurser. Jag brukar inte ha det igång med DCS. Va? Varsågod. Jag inser också att ni verkar ha era fina F-skins, så det har inte jag. Ja, jag behåller det gärna. Ja. Det blir lättare att se dig då. Jag har uppfattat. Våra helikoptrar är i alla fall i farten, så. Det här är ju en Bamsebas. Ja, den är lite större jämfört med vad vi är vana vid. Ja.
Och du vet om hur formationsstart brukar gå till, Daniel? Jag har inte gjort någon, men du får gärna... Jag kommer att räkna ner. Och då släpper du bromsarna på noll helt enkelt. Förstått? Yes, ett ögonblick, jag måste bara ställa in vissa grejer här. Uppfattat? Nav. Men gud vad den laddade, är någonting jag stängt, bro. Så, nav. Så. Vi kör en steg två, va? Start. Vi kommer köra full fart fram till brytpunkt 1. Och sen så kommer jag gå på max mil, det vill säga inte okay. Efterbränningskammare. Man ska ju göra start på steg 2. Stå på bromsarna. 3, 2, 1, 0. Det är inte om tornet, jag har starttillstånd åt oss alla. Enfield 3-1, unable to clear for takeoff. Tur du roterar. Enfield 3-1, you are clear for takeoff. Mission roterar. Airborne. Mission airborne. Och som sagt, fram till brytpunkt 1 så... kommer vi att leka med hålla relativt hög fart. Men kom ihåg att vi också kommer hålla relativt låg höjd under större delen av färden också. Men det är inte en lång färd. Ni hänger på? Ja, hyfsat. Jag saktar ner till zon 1 då, så att... Jag har tappat er för jag fick... Vi ser dig fortfarande. Jag ser du ligger inte lite, du ligger lite högt bara. Ja, ah, okej. Okay. Där, jag ser det. Bra. Max mil nu, vi kan lika gärna göra det nu istället för zon 1, så stäng av efterbränningskammaren. Så jag ger mig fan på att det är någon Apple, det är något jävla automatisk uppdatering. Jag blir så förbannad. Oj, bra, oj, let oj, the hate oj. Flow through you. Ja. Men tills nu, stay on target. Ja. Jag tyckte ni sa mil, jag flyger förbi. Ja, jag har full fart fast inte efterbrängningskammare. Kul att passera brytpunkt 1. Jag tycker lite synd om Hornet-planen för övrigt. Har du mig i sikte, Erik? Ja, jag ser er bägge två. Okay. Jag borde ju dansa som en jojo framför er. Ja, det gör, ja, det gör du. Bakom mig visserligen. Så. Jag är lite orolig där. Jag är glad över att jag inte gav dig några Robot 24, för annars hade jag varit väldigt orolig över vart de var på väg. Haha, roligt bus, Jonathan. Vadå? Du har laddat min kapsel med bara remsor. Nej, din kapsel ska vara fylld av flares. Okej. Titta nu när jag dispensrar. Alltså, flares... chef är väldigt svårt att se. Ah, ja. Mm, eller hur? Så du ser ingenting? Skulle du sätta ett pärlband med facklor där? Yes. Så jag har uppenbarligen fuckat upp den delen, eller så har vapenteknikerna gjort det. Jag skyller på vapenteknikerna. Amerikaner som inte vet hur man laddar en Boss 3. Am I right? Det känns som sabotage. Det är det inte. Helikoptrar rakt framöver. Håll undan för dem. De är våra, så ni behöver inte skjuta på dem eller någonting.
shooters stänger av yttre belysning för att inte göra det enkelt för fienden. Jag litar på att ni ser mig i alla fall! Jag fick lite hög fart där. Ja, alltså du kan hålla hög fart om du vill. Helikopterna är just nu min klockan 11, så bara vara lite försiktig på den punkten. Kort fråga, repetition. BK-kapsel, inställning på den. Är det attack eller planbombning? Attack. Attack, okej. Attack. Och kom ihåg att det finns en indikator som säger åt dig lite när, var, yes. Hur. Ja, men är det är okej, Erik. Jag ligger efter dig och så fäller jag facklan åt dig istället. Ja, tack. stackars Hornet-planen, säger jag bara. Gick inte så bra för Blue Four på den punkten. Marinkåren får betala många öl idag. Kära programmakare. Jag har tappat visual på Airfix. Ah, okay. Jag är 15 kilometer från B3. Okej, okay, då har jag bara tappat visual. Men jag ligger lågt. Okay. Ja, du ligger min klockan 6 högt. Bra. Jag ligger nedanför din nos ungefär. Jag tar lite ord på det, för jag ser dig verkligen inte. Nej, jag hade kunnat poppa några facklor om det hade varit så. Det är inte helt nödvändigt att vi ska se dig heller. Tanken är att vi ska undvika våda bekämpning genom att inte flyga över målet då. Sen så inser jag att det kommer lämna lite dåligt med utrymme för just den saken. Så det får ju avgöra själva om ni vill ligga över bergskammen eller om hur ni gör vid fällningen, men det kommer bli lite ont om utrymmen. Yes, och där valde min. Tror du går in på högsta fart, fäller men vad fan? Min kapsel är laddad på samma sätt. Men vi är ju inte på B3, det var B3 som var IP, va? Ja, jag är på väg in mot M4 nu i alla fall. Ja, min står bara på B3. Ja, min glitchade, insåg jag. Jag har flygmålet i sikte klockan 12. Jag kommer fälla kapslarna om 3, 2... Vänta lite till. Ursäkta, är B3 målet eller? Fyra är målet. Jag flyger mot B3. Kapslarna är iväg. Och uppenbarligen så har alla våra... Vars tusan är... Här kommer mina kapslar. Det här vill jag se. Alltså. Tre ligger på bergskammen alltså. Jesus, vad är detta för bana? Träff! Helvete vad mycket träff det där var! Nej, jag ställer igen. 20 går på B5. Jag ser inte mina bomber ens. Jag tror de glitchar för att du fällde dem över ett berg. Jag fällde mina. Nej, där kom nästa. Helikopterna jag träffade. Det var inte det från din sida, Airfix. Okej. Jag såg träffen i bakgrunden. Men jag känner mig jävligt otrygg här med tanke på att det uppenbarligen är fel jävla saker laddade i motmedelskapslarna. Vi syns hemma vid basen såvida
Hur går det med din fällning, Vision? Mm, jag är på anflygning nu. Jag har, där jag ser röken från era bomber. Shit. Nu ska vi se. Vad har jag för indikation? Jag har ingen indikation. What? Där, nu ska vi se. Varför är... Hudden? Knäpp. Hallå? Kom igen, där nu. Nu. Kom igen. Jag håller på att få red out här, så jag behöver sakta in lite. Nej, jag fattar ingenting. Någonting är fel. Jag har siktlinjesindikatorn på anfall. Jag satte den just det. Siktlinjesindikatorn på anfall. Och rak anflygning mot brytpunkten. Jag är nere. Hej då, hej. Shit. Vad hände? Nerskjuten. Av en stinger dessutom. Surt. Ah, ja. Airfix, hur står det till med navigation för din del? Jag är på väg mot B7. Samma här. Vi får se vem som når fram till basen först då. Jag tror i alla fall att jag har lyckats ta mig ut ur hotområdet i alla fall. Men då har i alla fall den flygburna delen av fiendens assets neutraliserats. Det var väl trevligt. Inga helikoptrar att oroa sig för, inga Harriers att oroa sig för. Bara en radar som tycker att jag flyger lite väl lågt. Bittert. Se dem fälla bomber ut i kapslar. Ut i kapslar. Ah, jag kan inte improvisera låttexter tillräckligt bra, så det är väl hela melodin. Är vi tacksamma. Jag hoppar ur spelet så länge. Jag ska gå ut och kolla om det bara är som hoppar ladda ner. Ja, yeah, sure. Jag borde ligga ungefär din klockan 2 om du vill ha sällskap hem. Ja, jag tänkte jag skulle komma ikapp där. Du ligger väl en bit framför mig. Jag kan sakta in lite också så att... Nej men alltså, det är lite underhållande vilka buggar det fortfarande fanns kvar i det här uppdraget. Det är faktum att vi går in med chaff mot en fiende som har någonstans runt 10-12 Stinger-robotar. Det är faktiskt väldigt underhållande. Och samtidigt så förklarar det någonting, därför att jag tyckte att antalet motmedel som hade laddats var lite väl lågt. Jag hade tänkt att egentligen skulle jag kolla det innan jag startade. Jag tror max är liksom 120 flares eller något sånt där. Nej men alltså, Viggen kan ta upp mot 300. Det är så illa till och med. Nu har min trackar gått och dött igen. Jag vågar inte koppla ur medan jag flyger, för att koppla ur medan jag flyger då tänder jag mitt plan och bara störtdyka. Jag vet inte om du har varit med om det. Vad har du för hastighet? Min hastighet är...
Alltså jag och den förbannade hastigheten. Jag måste för övrigt... Det står M och så står det 0, står det något, ett siffra efter. Jag har flygbasen inom synhåll i alla fall. Så. Ja, jag bara tänkte jag skulle ansluta till dig. Men går du att landa först? Ja, du kan landa samtidigt om du vill, men... Jag ser dig. Jo, jag har haft dig visual en stund. Ja, great. Nu har min... Ah, ja. Shooter fäller ut ställ. Ja, men vaff. Det här med att sitta med reflexer med att göra någonting och sen inse att det inte händer någonting på skärmen. Du känner dig fan med handikappad. Mhm. Det är fri parkering förresten. Men jag kommer försöka parkera där det kommer ifrån så att säga. Är det valet eller? Nej, alltså vi parkerar i undan regnet så att säga. Då våra flygdräkter inte blir blöta. Ja, men det är ingen som parkerar åt det, utan man måste parkera själv. Var ja. Fan, inte som Bellagio då. Inte som Bellagio. Trots att det är en större flygbas så är det bara en viss brist på flygmekaniker och tekniker som kan parkera en Viggen. Åh, jag undrar vad som hände. Erik, vet du vad, eller Jonathan också, vet ni vad det är som gör att när man går över i anflygningsläge att symbolerna ligger liksom utanför hudden uppåt? Hade du fällt upp head-up display? Ja. Kan vara att du inte låg på kurs eller något sånt där. Ja, alltså jag fick ju något strul alldeles innan, så var det något knas med B, vad heter det, brytpunkt 3. Ja, alltså jag hade ju problemet att min brytpunkt inte ville uppdateras. Nej. Automatiskt, så jag var ju tvungen att gå in manuellt. Precis. Ja, grejen, och jag innan det, då gick jag runt i en cirkel för att försöka hitta allt det igen, men ja, kan ju vara det som strulade till det. Tjur är på marken. I ett stycke för en gångs skull faktiskt. Jag är lite förvånad. Så parkeringsplatsen är... Man svänger in ungefär vid tankflygplanen då. Vi har aldrig kört ett uppdrag där alla tre har återkommit till basen helt skillnade. Nej. Och det här är första gången jag landar hela skillnad också. Jag kanske inte ska säga så mycket. Så ni får välja, antingen så fixar jag några av buggarna med det här uppdraget och vi spelar om det, eller så går vi rakt på uppdrag 4. Jag tycker vi går på nästa. Det beror på vad... Alltså egentligen, ni slog ut era mål, så det är ju nästan klarat det här egentligen. Ja, så nästa uppdrag kommer antagligen vara utmanande på ett helt annat sätt. Det här var ju nästan mysflygning, så att säga. Ja, visst. Utom alla tekniska problem. Ja, det var faktiskt tråkigt att höra. Jag gillar jag gillar regnet. Vad sa du? Jag gillade det dåliga vädret, att det regnade, det tycker jag var bra. Du kommer älska nästa uppdrag, det hör ju jag det. Ja, just det. Ja, alltså grejen är ju att när det är helt mörkt i DCS, då är det nästan för mörkt. Då är det enbart instrumentflygning. Det är inte lätt, kan jag säga. Men vi testar.
Jag ser vi taxar. Det var väl roligt, hurra. Nu är det Viggen som vi har väntat, hurra. Tack. Jag har gjort en tack view fil. Tror du parkera på ettan? Jag kör nog fel håll eller? Får se. Ja, det gjorde du. Du svängde in på... För det är D33 till D29, men det spelar inte stor roll. Ja, du står på D33 där, men det är bara rakt framför. All right. Shooter har parkerat planet till allas stora belåtenhet för en gångs skull.